Hej allihopa och hjärtligt välkomna till dagens Värt att veta. Jag ser att ni har fått jättegod morotssoppa och gott bröd och det kanske finns lite soppa kvar och då får ni fylla på. Som ni såg här innan så hade vi uppe en slide om GDPR. Annars så brukar jag ju tala om för er att alla den här faktan kring GDPR, att vi filmar och att när ni pratar sen i micken på frågestunden så är det en personuppgift. Men nu har vi infört att istället för att jag står och säger det så har vi en slide innan som beskriver det där. Och för er som inte såg vad som stod på den sliden och vill ha mer information så sitter det på pelarna vid vattnet där. Och pelaren där vid Simon så finns det informationsblad där man kan läsa mer om GDPR och hur vi förhåller oss till det. Men då till dagens föredrag. Som vanligt så hålls föredraget och frågor ställs först efter föredraget. Och det är för att jag ska kunna springa runt med micken så att ni pratar in i micken och vi får med det på filmningen som vi gör. Vi streamar ju och filmar det här och filmerna läggs ut på YouTube. Och idag så har jag äran att få presentera Marcus Hedblom. Som ska prata om hälsa och naturvård, betydelsen av gröna stadsmiljöer. Så välkommen upp. Och medan Marcus tar sig upp så ska jag berätta att ni också välkomnar den 10 april. För då ska Håkan Örberg prata om bekämpa fattigdom, plantera träd. Välkomna då också. Ja, hej och välkomna. Jag tänkte då först göra en liten kort presentation varför jag tycker det här ämnet är intressant. Och jag har en bakgrund som ekolog där jag efter några år efter min disputation jobbade som naturvårds- och friluftslivsstrateg på Uppsala kommun. Och där jobbade vi ganska nära med beslutsfattare och i processen kring den nya översiktsplanen. Och i kontakt med politiker och beslutsfattare vi diskuterar naturvärden kopplat till naturvärden då, som min uppgift som eftersom jag var mer ekolog då kan man säga. Det var ju att det var ganska svårt att nå fram kring betydelsen av cinnoberskalbagge, talltickor och betydelsen av död ved. Men så fort jag började tala om kanske naturens betydelse för hälsa, då blev det lättare att göra den kopplingen till för politiker och beslutsfattare. Det var som att någonting lyfte så här, okej, ja, för oss människor, då är det bra. Så efter det så har jag ägnat en del av min forskning åt just kopplingen mellan människors hälsa och natur och kanske då det ekologiska i naturen. Så det är lite bakgrunden kring det här, hur jag går från ekolog till den här betydelsen och kopplingen till naturvården. Och varför stadsmiljöer då? Varför är det intressant? Ja, de flesta av oss bor här nu. Det här är en bild som illustrerar Europa på natten. Tidigare när jag höll på att prata om det här för kanske 10-15 år sedan, eller för 15 år sedan, då sa man, varför ska vi ha natur i städer? Det är väl bättre att den är någon annanstans. Men problemet är att urbaniseringen börjar se ut så här, då, att städer i sig är landskap. Och då kan man inte säga att här ska vi ha stad och här ska vi ha det gröna någonstans. Så tittar ni här från Milano upp mot Belgien, Holland, London, Manchester, så är det egentligen ett sammanhängande urbant område. Samma sak om ni skulle titta på en nattbild över kinesiska östkusten eller amerikanska östkusten. Det är sammanhängande bebyggelse egentligen. 2007 hände någonting. Då var det första gången i världshistorien fler av oss började bo i städer än på landet. Och den trenden verkar fortsätta. Det verkar också finnas någon slags korrelation med att större städer är ändå mer attraktiva, som drar mer folk. Och det är någonting som sker globalt, inte bara då, utan vi ser även det här i Sverige då, hur landsbygden utarmas. Och det skapar ju megastäder kan man säga. Den största vi har är ju Tokyo med sina 36 miljoner invånare. Sen är det väldigt svårt att säga om hur det ser ut framöver då. Ja, då räknar man att det är minsta scenariot. Från och med nu fram till 2050 så kommer åtminstone fördubbla all bebyggelse som hittills gjort i historien. Alltså dubbelt så mycket som vi har idag. Och det är ungefär den processen vi har då. Så att, och i det största scenariot så kommer vi ha 5 gånger mer urbanisering på den här jorden.
Det sker ju inte framförallt i Sverige då, men det är Sydostasien, Sydamerika och Afrika nu där man flyttar in. Så det är enorma processer som sker. Och vad får det här betydelse för naturvård kan man undra då? Ja, i det stora perspektivet så bosätter vi oss människor inte slumpvis runt omkring i världen, utan vi bosätter oss egentligen där de stora naturresurserna finns. Och det har i många fall blivit just i de områden där det finns hög biologisk mångfald. Medelhavet till exempel, runt Rio de Janeiro finns arter som bara finns just i sluttningarna kring staden. Samma sak i Kapstaden, ni ser Perth nere i Australien. Det är endemiska växter som bara finns just där staden växer. I Sverige kan vi se att nästan alla städer ligger längs med vattendrag. Eller hur Malmö har nu beslutat att vi ska inte växa utåt, utan nu stannar Malmös bebyggelse här. Vi ska förtäta inåt, därför att annars tar vi värdefull jordbruksmark i anspråk. Om vi går tillbaka till Sverige, så de processer som sker, man talar egentligen om fragmentering. Jag visar en bild på ett ställe jag cyklar förbi i Uppsala varje morgon när jag ska till jobbet, där man då har skrivit i översiktsplanen att vi ska bevara alla små och stora skogar, men eftersom det pressar på med bebyggelse så måste vi ändå ta några i anspråk. Och här är ett sådant fall där man har tagit en liten skog i anspråk då. Och på andra ställen är ett nytt område som växer i en del av Uppsala där det är, jag ska säga, nästan extrem förtätning. Man skulle kunna tro att bilden längst ner över det gula huset, där man ser att balkongerna bara är 1,5 meter från varandra, att det är någon slags visuellt perspektiv på det, men de är så nära varandra. Så du kan i princip klättra över här. Och en del på den bilden längst ner till höger där, så har man då tänkt sig att en del av friluftslivet eller rörelsen, den kommer ju ske uppe på taken. Så där ser ni några unga killar som spelar basket uppe på ett av de här taken. Så det här sker ju i Sverige och Uppsala just nu. Vad det leder till då? Ja, det är ju den här minskade kontakten med naturen. Och det finns väldigt lite statistik, övergripande statistik, på hur mycket natur som egentligen minskar. Det här är lite äldre statistik som ändå visar att i de 10 största städerna så minskar antal grönyta per person i varje land. Jag tycker det är intressant att få ihop de här. Man talar om någonting på engelska som heter extinction of experiences. Alltså, vad ska man säga då? Utrotning av erfarenheter. En slags loop. Där man då bor i städer. Vi får mindre kontakt med natur. Vilket har visat sig då att man får mindre förståelse för natur i sin omgivning. Man får den här mindre kontakten och till och med en slags apati eller aversioner kring natur. Och då tänker man sig att de flesta beslut nu och i framtiden fattas av personer som bor i städer. Vilket föranleder till att man säger då att behovet av att spara natur är inte lika viktigt. Vilket då leder till att vi får mindre natur. Så man talar om den här loopen på något sätt. Den här dagliga dosen av natur som var en naturlig del tidigare inte är det längre. Det leder till 2 saker. Sämre hälsa. Och då minskade arter då, när man minskar det här gröna. För er som intresserar det här så finns det en bok som jag reklam för som heter The Last Child in the Wood. Saving Our Children from Nature Deficits Disorders. Den visar historien kring egentligen hur naturkontakten i amerikanska västkusten. Hur den var när The Final Frontier var på 1920-talet och hur en scoutbok såg ut då. Och hur mycket barn var ute i naturen. Till förorterna på 50- och 60-talet, till de här naturen som är idag, där egentligen det inte finns någonstans att ta vägen i de amerikanska städerna, för det finns ingen natur. Så det visar lite den här kopplingen och även betydelsen för då barns motorik, utbildning och även koppling till olika diagnoser som ADHD. Och kopplingen till hälsa då vet man då att mindre natur, det gör, har man natur längre bort än 300 meter från där man bor, då minskar chanserna att man går ut och rör på sig. Så man har sett att folk som inte har ett grönområde inom 300 meter har ett högre BMI, ett sånt body mass index. Man ser att typ 2-diabetes ökar. Man ser också att mer grönt i städer gör att temperaturen, man kallar för urban heat effect på engelska, att den minskas.
vilket skapar bättre hälsa i stan. I Sverige ses väl det kanske inte som ett stort problem, men man kanske kände av det lite grann under förra årets sommar att några fick vädra lite extra kring den här värmen. Då kan man tänka sig det är längre söder i Europa. Men framförallt en av våra folksjukdomar då, som nu ser att som finns mer i städer än på landsbygden. För ett exempel är den här stressen som också är kopplad till arbetsbelastningen. Och att stressen ökar hos unga. Samtidigt visar mer och mer forskning på det här då, att urban grönska förser oss människor med massa tjänster. Den som visar längst till vänster där, det är en bok som kom ut som publiceras av Movium på SLU som finns att köpa, där man beskriver olika ekosystemtjänster som kommer just från det gröna. Längst till höger är det en rapport som finns att ladda ner från WHO, Världshälsoorganisationen. Och det intressanta här då är ju inte att man skriver urban grönska och hälsa, utan man lägger också till, här är en review på bevisen. Så här har man sammanfattat de bevis som finns kring det här. Så idag är man ganska överens om att det råder en konsensus kring det här, men det finns en hel del obesvarade frågor kring hur vår koppling till natur är. Och det är några av de grejer jag kommer komma in i andra delen här, där jag beskriver då, var ligger forskningen just nu? Men för att sammanfatta det här då, det gröna ger oss fysiskt välmående. Vi får en renare luft. Det är den här ökade motivationen till rörelse. De här 300 meterna är någonting som lyfts av Boverket. Det lyfts även på EU-nivå. Att vi ska ha 300 meter till en grönyta. Intressant är då att man kanske inte har definierat hur stor den här grönytan ska vara. Eller vilka kvaliteter den ska vara. Och det kan väl också vara ett problem med det hela. Utan har man en gräsmatta på 100 gånger 100 meter så säger man ni har en grönyta inom 300 meter. Då kan man bocka av den inom planeringen. Så här finns också någonting att göra när det gäller sådana indikatorer. Och sen kopplar det till det psykiska välmåendet då, den här ökade stressen. Man har sett att pulsen går ner. Man har också sett att vi reagerar fysiskt på det här. Att stressen går ner. Sen är själva naturmiljön är att när vi befinner oss i den så tänker vi inte på annat. Utan man ser att den inte är krävande, vilket också får oss att lugna ner oss. Sen har det visat sig att grönytor leder till ökat socialt välmående. Det är många som är ensamma och isolerade i städer. Vilket har visat sig också vara en delvis ny folksjukdom. Den här ensamheten är mycket svårare medicin än man tror. Men att det ökar en sådan kontakt när man har kontakt med grönområden. Så genom ökade kunskap och ökat bevara natur går det nog att minska den här extinction of experiences. Men fortfarande så pratar man i planering om de här grönytorna. Och då är det fortfarande på nationell nivå. Det finns ingen så här miljöövervakningsprogram eller någonting som undersöker hur mycket grönt har vi av det här. Utan ibland gör Statistiska centralbyrån undersökningar. Så det intressanta är att veta vad är det för grönt. Den här bilden illustrerar förresten en artikel i DN förra året som visar på hur mycket grönyta man hade i en del av Stockholm. Har vi lika tillgång till grönt och hur rör vi oss när vi väl är inne i de här? Jag som ekolog vet att vi vet faktiskt mer om hur fåglar och djur rör sig i grönområden än hur vi människor går i naturliga områden. Vad är kvaliteten för att det ska finnas arter här? Och hur påverkas vi människor då av skog, park och stad beroende på vår demografiska bakgrund? Hur mycket skog finns det då? Ja, då gjorde vi en GIS-studie som visar att ungefär 20% av Sveriges stadsytor i genomsnitt är täckta av skog. Städer med över 10 000 invånare. Men vi såg också att det var väldigt relaterat till omgivande landskap. Så har man en stad som Umeå med mycket skog runt omkring, då har man mer skog i staden. Har man en stad som Malmö, då har man nästan ingenting vad man kan kalla för skog i staden. Vi såg också att faktum är att just i kanten av våra städer, där finns det mest skog att uppleva. För går du ut i ordinarie landskapet, då är det det här mer fragmenterade produktionslandskapet. Utan många kommuner har köpt in skog för framtida exploatering som har fått vara kvar och nu blivit rekreationsskogar. Många av de skogar som finns kvar är såna här pocket woods kan man nästan kalla det för. De är mindre än 2 hektar. Och ofta har de då inte lika stort formellt skydd, skulle jag vilja säga, som större skogar. Så när man kör planering eller när städer växer så är det oftast att det är de skogarna som ryker.
Ett annat intressant fenomen som jag var med i ett annat projekt och undersökt är gräsmattor. För att det har blivit på något sätt enorm med att vi fyller städer med gräsmattor. Och faktum är att det finns nästan inga studier gjorda på hur mycket gräsmattor det egentligen finns. Så jag och några kollegor gjorde ett försök till att kartera det här. Då kan man säga att ungefär av det som räknas som grönt inom planering i våra städer så är ungefär 50% gräsmattor. Och 23% i genomsnitt av våra städer. Det är ungefär likadant som det är i USA. Detta varierar också beroende på vad det är i stan. Men det tycker jag man ska ha med sig om man ska diskutera en hållbar stad. Vi vill ha gröna miljöer med hög biologisk mångfald. Och det skapar också en homogen omgivning. Bilderna illustrerar olika delar i världen som min kollega har tagit. Och det är nästan svårt att veta var de är tagna någonstans i världen. Därför att det är samma struktur, man har en gräsmatta. Man har icke-inhemska parkträd och så den här inramningen då. Och som sagt, när man kopplar till naturvård så har ju gräsmattor i princip består i alla fall på det övre halvklotet av bara ett par enskilda arter. Och det är samma arter, vilket gör att det är väldigt låg biodiversitet. Visst tar de upp en del koldioxid, men eftersom vi vill ju hellre ha dem kortklippta så att... Själva skötseln gör att det blir negativt koldioxidupptag på de här. Vad går vi då? När vi gjorde en större friluftslivsundersökning tillsammans med Naturvårdsverket och Peter Fredman så ser vi att 33% av vårt friluftsliv av folk som bor i städer, det sker inom 100 meter. 82% inom 10 kilometer. Så att det här när vi pratar om det här friluftslivet, när folk tänker sig i fjällen och så vidare, då får du helt plötsligt den här närnaturen en mycket större betydelse. Så det handlar egentligen om nöjes- och motionspromenader. Därför är det av vikt av att ha en viss kvalitet för att få folk ut i det här. Vad är det då vi upplever? Många undersökningar i den här vetenskapen, de ställer frågan, hur upplever ni den här miljön? Så det är egentligen två olika typer av undersökningar. Man frågar självuppskattningar. Eller att vi faktiskt mäter den fysiska responsen. Och i den här stora friluftslivsenkäten så ställde vi frågan kring flera olika typer av friluftslivslandskap. Men jag lyfte ett här då, det var kring skogen. Och det visade sig, kanske inte föga förvånande då, att det här är ett medelantal som visar man fick bedöma i en skala från 1 till 5 i vilken utsträckning tycker att bilden illustrerar en attraktiv miljö för friluftsliv. Och då ser man att lägst hade hygge och högst hade den äldre lövskogen. Så är det återigen, det finns någonting som gör att vi hellre använder oss av någonting som är mer naturligt än någonting som är kopplat till produktivt. Men här dyker upp en mängd andra frågor. Det kanske är så här, jag tänker någon då som har mer anknytning norröver att jag går ju hellre i en barrskog än en lövskog. Och därför att det är någonting som jag är van och uppvuxen i. Det är det jag är uppvuxen i eller känner större anknytning till. Så vi gjorde faktiskt en undersökning på något liknande i en större studie i Göteborg. Där vi egentligen delade in områden i städer också. I de här mer skogsliknande områden då, eller urbana skogar. Och mer parkområden med lägre naturlighet. Och så frågade oss vad folk tyckte om de här delarna. Och det är lite intressant då, för en del skogar som vi har i städer nu, de går över till att bli mer park. Och när vi skapar nya områden, då säger man inte att vi ska låta oss skapa en skog här, utan man säger att vi skapar oss en park. Så trenden är ju att gå mot mer parkhåll. Och nästan alla estetiska preferenser var högre för de urbana skogarna än för parker. De var mer naturliga, de var mer artrika, de var mer tysta, de var mer lummiga, de var mer vackra. De var mer upplevda som mer säkra. Däremot så var parkerna mer bra ordning på dem, bra skötsel och mer tillgängliga. Vi gjorde en hel del andra undersökningar här som vi tyckte var intressant och som vår miljöpsykolog speciellt lyfte. Just den här sliden är på engelska då, men det var ju att han aldrig sett så tydliga skillnader på kön och upplevelser. Och det var ju att när man använde sig av aktivitet i dessa områden så var det helt klart tydligt att det var kvinnor i mycket högre grad än männen som använde sig av de här områdena. Till att ta det lugnt, vara ute med sin familj, njuta av naturen, få frisk luft, söka svalka och cykla. Sen bad vi också folk skriva på en karta hur de rörde sig. Då fann vi också könsskillnader i det här.
Jag vill ställa in kartan. Den här är inte publicerad, men vi är på gång då. Och i det här fallet såg vi att kvinnor i det här fallet rörde sig mer i kanten, medan männen i de centrala delen av skogen. Och det här kopplar också till intressanta. Vi vet inte ens att vi tidigare har sett de här skillnaderna kring hur folk rör sig. Den här diskussionen, om någon inte ser mer av den, så lyfter vi den i den här boken som kommit ut på nytryckning i år, Den öppna skogen. Den finns att ladda ner från SLUs hemsidan. Så på kapitel 13 skriver jag och Åsa Odesang då om vilka som förlorar på att stadsskogarna minskar och utvecklar resonemanget kring varför kan det vara såna här skillnader i skogen. Men det kan bli knepigare än så. Utan vi ställde oss också frågan, när vi ställde frågorna till våra respondenter, hur upplever du att du är som person? Är du en typisk stadsmänniska eller en typisk naturmänniska? Och ganska många kan svara på det. Några är både och, men vi ställde naturmänniskan och stadsmänniskan mot varandra. Och sen frågade vi hur de hade upplevt olika områden. Och ett område där vi hade hög biologisk mångfald, så såg vi att de som var naturmänniskor tyckte att det var högre biologisk mångfald där än de som var stadsmänniskor. Vi ville gå vidare till våra sinnen och undersöka, för att i städer så har vi det här ett miljöproblem, säger vi, med kopplat till buller. Och så tyckte man att man har sett att det finns, folk tycker hellre om naturljud som fågelkvitter än buller. Men då ville vi se en skala på, kan det vara så att det är skillnad på naturljud? Så vi gjorde helt enkelt så att folk fick ranka stadsmiljöer och sen så fick de lyssna på fågelljud och sen fick de lyssna och titta på bilder. Och då såg vi att det räckte att du bara tog dit en gråsparv, så upplevde man de stadsmiljöerna så mycket mer positiva. Lade vi till en lövsångare med hög intensitet så blev det ändå mer positivt. Och fler arter så blev det ändå mer positivt. Trots att vi intervjuade då 227 vad vi kallar för young urban people, studenter som bodde i Göteborg. Så det finns någonting i den här naturkopplingen här. Det här ville vi gå vidare med och se, påverkar det oss inuti på något sätt? Finns det fysiska responsen? I Japan så har man sådana här turer när folk är stressade, får man gå ut på skogsbad och lyssna och känna och lukta på naturen. Och sen så innan man går ut och efteråt så mäter man då blodtryck och amylas. Vi gjorde samma sak. Vi gav folk elektriska chocker och sen, så att vi skrämde upp dem. Vi har det etiskt på papper att det är okej. Sen fick de gå in i en virtuell miljö och titta på stad, park och skog. De fick lyssna på en stad med bilar och en art och en skog med 9 arter och lukta. Och det här var en av de här stadsdelarna, och vi tror att liksom många andra studier har man gått in i icke-virtuella miljöer. Men i det här fallet, om man går in i miljö och får uppleva det här lite starkare och kunna titta sig omkring i miljön, så upplever man det mycket starkare. Men man tänker också att när man ser den här VR-bilden så är det också djup i miljön. Eller den andra miljön då, som är en skogsmiljö. Det här är en stadsskogen i Uppsala. Där man också får känna, och som man tänker sig, att man får även lukta på den här miljön. Det hörs kanske lite fågel. Och samma sak här. Det kan man känna en trygghet i att man får vända sig om i miljön och titta runt och titta vad det är ovanför och under. Och vi såg då att när man går in i miljön, stadsmiljön, och blir stressad, då kommer man inte ur stressen. Men att de båda naturmiljöerna hade lika stor stressrespons som gick ner. Vi tänkte då att den med högre arter och den som mer naturlig skulle gå mer ner än parken, men så var det inte. Intressant nog så såg vi då att det sinnet som stack ut här, som var mest stressreducerande, var lukt. Och det är någonting man överhuvudtaget inte pratar om i stadsplanering eller vårt sinne. Och lukt är ju lite ett unikt sinne också, därför att det behöver inte bearbetas på samma sätt som syn och hörsel. Vi har många minnen kopplat till det här. Så en väg framåt är att behålla det vi har, men öka kvaliteten. Ha med det ekologiska tänket. Det är många nu som istället för gräsmattor börjar anlägga parker. Till exempel är Sundbyberg, som var en del av vårt projekt. Faktum är att Kina nu också aktivt börjar plantera skogar i städer. Det är ett av deras visionsprojekt här, med att lägga in mer skog i städer.
Och de gör det jättesnabbt. De är ju inte så att de planterar ett träd, utan de tar 20-åriga träd och bokstavligen kör in till stadsmiljön och planterar. Så framtiden är att vi behöver fortsatt tvärvetenskaplig forskning om vi behåller naturen i städer. Och det är kanske miljöövervakning. Hur långt kan vi gå med den virtuella verkligheten och den riktiga verkligheten? Med den här återanknytningen till naturen. Kan vi minska kostnaderna för sjukvård genom det här? Och hur kan vi ändra skötseln för att kanske öka lukt i stan? Tack så mycket. Jättebra, tusen tack. Då öppnar vi upp för frågor och då tar vi några frågor. Och om det finns fler frågor och jag väljer att avbryta för att hålla mig inom lunchtiden, så har Marcus lovat att vara kvar här och ni kan gå fram till honom och ställa alla frågor som ni vill om föredraget. Ja. Så frågor. Tack så mycket för den presentation. I think I'm going to speak in English. So I'm Osmo Mattila from originally from University of Helsinki, currently working here in SLU. And if you guys are interested in this kind of virtual reality and nature and tourism related stuff, I think we're going to collaborate with Markus, and please take a picture of his email address, it's there, and send email. We're gonna need students to do some research all the time. Thank you. Mer frågor? Ja, jag börjar här och så tar jag mig bort över. Hej, Sonja Jutberg på VFM. Jag undrar om du vet någonting om hur man tänker kring skolor, och framförallt tänka på dagis eller förskoleklasserna, och om det finns någon vanlig plan för städer och hur nära de ska ha till natur? Alltså det jag vet, och det är inte mitt område, men jag har varit med i diskussioner kring Boverket som i alla fall har bestämt att det ska finnas en minsta storlek på skolgården. På skolgården, ja. Det finns ingenting som säger att det ska vara ett visst avstånd i natur eller att de ska vara en viss kvalitet och så vidare. Utan det är bara det att man börjat se att skolgården börjar bli så små att varje elev ska få ett tillräckligt stort område att röra på sig. Utan vad vi ser istället då, som jag kan vara fascinerad av, är hur det här sand och grus mer byts ut mot plastgräsmattor i städer. Och det kan vi också undra hur det är kopplat till hela den här delen för att minska slitagen och så vidare. Ett kort svar. Jo, jag vet inte riktigt om du sa det här, men jag blev i alla fall nyfiken på om ni har kombinerat fel lukt med fel miljö, så att säga. Kan en häftig lukt uppväga det negativa med asfalt och betong och sådana saker? Vi har inte gjort det. Vi är intresserade av att göra något liknande. Men vad jag har förstått av luktforskningen, för vi har testat ett annat experiment där vi har ett labb och du kastas in i en luktmiljö i ett labb, då är det väldigt svårt att få en uppfattning av lukten. Utan vad man gör när man har laborativa saker är att kontexten är jätteviktig. Så om man skulle säga, nu kommer du få lukta på en väldigt hemsk lukt, men ändå så går du in i en gräsmiljö, då kommer den upplevas som lite värre än om jag skulle sagt, nu kommer du gå in i en jättegod miljö. Så att lukten verkar vara väldigt kontextberoende. Och sen är det jättesvårt i just labbmiljöer att hitta bra lukter som är realistiska och rätt dos. Och sen hade vi jätteproblem, för vi ville ju illustrera avgaser i det här fallet. Det var svårt att hitta icke-giftiga prov för det. Så det fick vi ta på ett labb i USA till slut. Fågelsång i en stad till exempel, skulle inte det kunna... Jo, och det är faktiskt... nu ska vi se, jag tänkte jag kunde visa. Det är faktiskt en annan studie vi har testat det. För då har man tänkt sig att just det här med buller, att man skulle kunna maskera buller
med ljud. För upplevelsen av ljud är ju på något sätt subjektiv. Går man på en hårdrockskonsert eller vad nu kan vara med högt ljud så tycker man ändå den är bra. Trots att enligt alla föreskrifter och Boverket säger att det här är inte bra miljö för dina öron. Och då har man tänkt sig, kan man maskera buller genom att lägga på positiva ljud? Så vi gjorde det i en studie där vi testade just buller och så höjde vi fågelljudet. För att se om ett bullernivå som är väldigt hög, skulle den upplevas som mer positiv om vi lägger på fågelljud? Nu visar det sig att är det tillräckligt högt buller, på, vi hade 47 decibel, det blir väldigt tekniskt här. Men det verkar vara som att är det tillräckligt högt buller så hjälper det inte att ta på naturljud. Utan det finns en tröskel där någonstans när det blir positiva effekter. Man kallar det för maskering av bullen. Så jag svarar kort på det också, om det var någon mer fråga. Okej. Jonas Fridman heter jag. Tack för ett jätteintressant föredrag. Jag har full förståelse för att de här försöksuppläggen är inte helt enkla. Men jag tänkte här på slutet. Det vore väldigt intressant att veta, är det bättre att vara ute i verkligheten än i VR-miljön? Räcker det med VR-miljön för att förbättra hälsan, så känns det som att då kan det vara... Det kan ju vara ett stadsplanerarargument. Ja, alltså faktum är att vi har tänkt i de tankarna, och kanske Osmo kan svara på också bättre, att det är inte alls så möjligt att det kan bli så. Utan vad, jag vet att jag har läst en studie där man har tittat på äldre personer som inte kommer ut från sjukhus. Och de har ju sett att de blir lugnade av att gå in i en VR-miljö. Där de får vistas i en sån här då, att de får en lika bra positiv respons som att de körde ut dem på, eller fick vistas i något annat ställe. Så att i en framtid där man gör de här miljöerna mer reella, det är ju ett argument mot att ha grönt i städer. Så är det. Och så tänkte jag också på en sak, lukt och syn och så här, men fysisk ansträngning. Mm. Ja, men den minskar ju då i så fall. Nu finns det ju, vi är ju inte riktigt där än, men jag vet att i rummet bredvid mig på labbet på Karolinska, då sätter man upp en liten platta så här. Så att man ska kunna röra sig i de här miljöerna. Men det är ju inte en springbräda än. Men i en framtid kan man ju kanske tänka sig att det skulle kunna gå i VR-miljöer och röra sig. Trots att du inte rör dig fysiskt. Då, liksom. Kanske. Fler frågor? Jättebra frågor. Ja, det blev lite läskigt här på slutet. Jag tänkte japanska skogsbad, det var ju superhärligt. Men VR-utrustning för att tagga ner på jobbet, det kändes lite jobbigt. Men är det nog fler frågor? En till. Ja, vi har ju SLU här i Umeå. Vi har ju ett samarbetsavtal med Umeå kommun. Och finns det några studier som skulle vara intressant att göra till exempel i Umeå? Det är ju sånt som man kan använda de här kontakterna för. I den typ av kommun vi är med mycket skog men samtidigt då förtätning i stadsområdena. Ja, det finns massa tänkbara idéer. Jag skulle kunna komma med ett förslag om att få en kontaktperson här och kontakta. Så att det är absolut, för Umeå är en sån stad som också jobbar med förtätning. Och jag vet att ni har ju bra underlag i form av biotopkartan här som man skulle kunna jobba med som grund för de här delarna. Och sen bara det här med att prata kring andra sinnen i stan än planera enligt det visuella vore ju intressant också. Hur planerar man då med ljudmiljöer eller hitta de här tysta områdena, eller om man kanske kan kombinera både områden som är bra, som är lugnande med naturljud, med områden som också kanske har lugnande effekt i form av lukt och möjlighet till fysisk aktivitet då, för att skapa optimala områden. Så, jag tror att jag bryter där, så får man möjlighet att komma fram och ställa frågor direkt till Marcus. Och tusen tack för ett jättebra föredrag. Ja, tack så mycket publiken.